Höftjuck. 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 Hej squirrel friends. Är ni det? Är ni mina squirrel friends? Är du min squirrel friend? Svar ja. Du är min squirrel friend. Är du min squirrel friend? Det är du. Är du min squirrel friend? Det vet du. Är du min squirrel friend? Nej. Det är du inte. Du är inte min squirrel friend. Du är min pampster. Min pampered little hamster. Som jag tar hand om. Okej. Okay. Supersöt personlighet etablerad. Spaning. Håll med mig hörni om att man ganska ofta liksom ställs inför någonting och så liksom känner man bara, va? Och sen följs det nästan alltid av ett, okej. Okay. Eller hur? Det är så. Det är en bra spaning, det är sjukt sant. Bra, absolut. Sjukt sant är det. Jo men det är så liksom att man ser någonting eller upplever någonting och man bara liksom, va? Och sen liksom så tänker man efter, ja, vad fan kan jag göra åt det? Inte mycket va? Och då blir det ju, okej. Okay. Som nu till exempel, jag kom ut här och bara, och ni typ, va? Men så liksom så inser ni ganska snabbt att, whatever. Det är vad det är. Vad nu det är. Okej. Okay. Hörrni, tyckte ni om introlåten jag kom in på? Ja. Ja, var väldigt bra tycker jag. Väldigt svängig. Pop. Var det? Tror det. Ett supersvängig. Och jag fick ju sån jävla lust att dansa när jag hörde den. Sinnessjukt lust att dansa. Välbevarad hemlighet. Jag älskar att dansa. Jag älskar verkligen att dansa. Dans för mig, det är inte bara ett sätt att liksom projicera ut min sexualitet. Bland människor. Utan... det är liksom att jag kommunicerar med dans. Jag brukar säga att ja, jag talar svenska. Men mitt första språk är dans. Så är det. Det är superviktigt tycker jag. Alltså jag brukar säga att om det är så att du inte kan uttrycka dig med hjälp av höftjuck. Då kanske du ska hålla käften. Så ska inte jag stå här på scenen och skryta och så. Men jag är faktiskt superbra på att dansa. Jättebra, ja. Faktiskt. Det har sagts om mig att om man skär i mig så blöder jag rytm. Så är det faktiskt. Ibland när jag är ute och dansar på klubbar och diskan och sådana saker så brukar det hända att det liksom kommer fram, du vet, någon sån här liten grå mus. Oftast rultig. Och kommer fram och säger, hej gud vad bra du dansar. Så brukar jag skratta för det är så himla självklart. Men, och så brukar hon säga så här, han eller hon då, så brukar säga, du alltså gud vad bra du dansar. Så kan jag lära mig att bli så där bra på att dansa som du är? Eller liksom sitter i generna. Så tror du vem som helst kan lära sig att dansa? Och då brukar jag skratta. Och så brukar jag säga så här, du låt mig svara på den frågan med en motfråga. Kan man lära en apa att cykla? Svar ja. Men det ser ju lite konstigt ut. Gör det faktiskt. Självinsikt. Vill jag tala om nu. Självinsikt. Superviktigt. För om du inte vet vem du är. Hur ska du då veta om du ska låtsas att inte vara? Va? Okej. Jag fick en rejäl dos självinsikt, en örfil, en käftsmäll självinsikt för ett tag sedan. Jag reste i USA, sen befann jag mig i New York och jag hade varit och köpt cupcakes på det här bageriet som nämns i Sex and the City, Magnolia. Och så bara gick jag omkring där lite och så bara strosade runt liksom i stan och så bara plötsligt så känner jag att någonting är jävligt fel. Jag fattar först inte vad det är för någonting, men något är inte riktigt som det ska vara. Och så tittar jag mig runt omkring och ser att
det är bara jag som är vit här. Alla andra är svarta och det är bara jag som är vit. Och sen minns jag inga mer. Först när jag liksom befinner mig liksom flera kvarter där jag var från början. Och att jag liksom står och kramar en vit man. Jag är liksom svettig. Och då liksom, då fick jag ju en jävla självinsikt. Liksom, vad fan var det där för någonting? Vad var det liksom som fick mig liksom bara liksom skrika? Och jag liksom, som att jag bara sprang tills jag skulle se Gibraltars klippor. Liksom, vad var det för någonting? Och vad jag då insåg var att jag är inte rasist. Men jag är det. Alltså, intellektuellt är jag inte rasist. Men känslomässigt, ja, jag är rasist. Känslomässigt vill jag så himla gärna liksom ringa, liksom rösta på SD. Så himla gärna. Men så bara ta det lugnt. Ta ett steg tillbaka. Processa det där intellektuellt. Och då kommer vi fram till att det är liberalerna som gäller. Rätt svar, liberalerna. Men så där, men jag måste liksom hela tiden parera den här liksom känslomässiga rasismen jag har i mig. Nu till exempel så är jag på turné då med de här grabbarna, bland annat då Ahmed Beran och Branislav Pavlovic. Och hur ska man liksom beskriva Ahmed Beran och Branislav Pavlovic? Man kan väl säga så här, de skriker inte midsommar. Förstår ni ungefär vad vi... Ni får en känsla. Så att nu till exempel är vi på turné och sen så kommer jag ibland in på, liksom på hotellrummet. Och sitter liksom Branne och Ahmed där. Och då känner jag, ut härifrån! Men så processar det intellektuellt. Och sen kommer jag fram till, de har ju rätt att vara här. De har betalt för hotellrummet. Och sen är de mina kompisar. Jag gillar ju dem. Jättemycket. Processa. Superviktigt. Och det är, men så där, det är liksom hela tiden. Det var 5 minuter senare så kan Branden så här fråga. Jonathan vill ha ett glas whisky. Och då säger jag. Tack så jättemycket Branden. Vilket trevligt initiativ. Men jag känner ut härifrån. Kriget är över. Stick tillbaka till Balkan för i helvete. Stick och liksom knulla din kusin smörblom. Eller vad fan ni kallar jätte där nere. Sen processar jag det. Igår var vi i Gävle. Och efter showen så stod vi i baren. Och då ser jag liksom som i ögonvrån. Att Ahmed och Branne står så här snackar med varandra. Så jag klappar varandra på ryggen och säger så här. Ha, ha, ha. Och liksom de verkar liksom bonda. Och då blev jag skiträdd alltså. Vad fan är det som pågår här? Håller liksom jugoslaverna och de svarta på att gå ihop? Och liksom förena sina krafter? Vilken jävla shitstorm. Alltså total panik. Jag ville liksom bara springa ut och ringa Jimmy. Fruktansvärt rädd var jag. Men så processar jag det intellektuellt. Och då kommer jag ju fram till att vad är det för krafter du kombinerar? Inte så farligt. Eller hur? Kunna göra en ful pizza och vara en dålig farsa. Det är inget att vara rädd för. Processa! Men nu är det så här att jag brukar så här processa redan innan jag träffar Branna och Ahmed. Så att jag är mer så där, inte så här, utan mera välkomna till Sverige. Och så brukar jag berätta om Sverige. Att vi ligger ganska långt norrut. Och har en väldigt lång kust. Sådana saker. Och sen så brukar jag berätta om hur vi respekterar de mänskliga rättigheterna här, Ahmed. Samt att individen är väldigt viktig och inte låst i något klansystem, Branne. Det är så jävla fint. Jag älskar det här landet. Superland. Att man kan liksom som individ inte liksom är låst på något sätt. Man får utveckla, man får göra så man är helt fri liksom. Vad heter du till exempel? Olle. Olle, välkommen till gamla Svedala. Du behöver inte heta Olle. Du kan gå till Skatteverket och ändra det. Olle är ett jättekonstigt namn.
Folk retar dig. Varför ska du ta någon skit för någonting din, liksom din galna morsa hittade på för 20 år sedan? Du kan ändra det till ett bra namn. Nu heter du Stefan. Med ett superbra namn. Grattis. Vi fortsätter med den här superhärliga publikinteraktionen. Ja, du. Ni två, är ni ihop? Ni är inte det, va? Yes! Superviktigt för mig. Och jag hade det på känn. Det är konstigt. Vad heter du, förlåt? Jag springer ifrån. Vad heter du? Erik. Erik. Usch, usch, usch. Jag känner med dig. Du har trillat dit i vänskapsfällarna. Oh, du. För vilken gång i ordningen, Erik? Tusende miljoner. Ni vet vänskapsfällan. Man träffar en tjej som man liksom blir helt begeistrad i. Underbar. Och man känner liksom att henne vill jag liksom utbyta tankar, känslor och åsikter med. Henne vill liksom ge och få stöd och uppskattning av. Henne vill jag umgås med. Henne vill jag vara riktigt, riktigt nära. Och sen så visar sig att hon vill exakt samma sak. Man har fått en kompis. Besviken! Åt helvete, du ska vara, jag har fått en vän, en kompis. Du vill vara min kompis. Att jag kan gå till dig och bara, du, jag har lite dåligt med pengar just nu, kan jag få låna till hyran? Och du bara, absolut, fuck you tjej. Du har mage. Men Erik, du är inte ensam. Jag tror nästan alla vi killar har trillat ner den här vänskapsfällan någon gång. Alla, tror jag. Utom möjligtvis Ola Rapass. Jag tror att han kanske har varit i det, men han har knullat ändå. Hej Timor, love him. Nåja, jag vet själv hur det är liksom, att man liksom träffar den där tjejen som man bara tycker är så himla, himla fin och underbar. Och man är liksom supertydlig med vad man själv känner. Skickar ut signaler. Här och där. Signaler som att inte kalla henne hora. Måste bita sig i tungan ibland. Men man gör det inte för man gillar henne. Och hon skickar signaler tillbaka som att hon verkar uppskatta att inte bli kallad hora. Så man känner att vi är på gång. Och så går man liksom fram till henne då för att man tror att man är klar i stan och säger, tjej, jag gillar dig. Och jag vill ha sex med dig. Så säger hon nej. Och man liksom bara, man bara faller. Och man liksom, man bara säger, va? Och inte okej. Okay, utan liksom, man fattar inte. Och det är så absurt att ha sex med mig. Och liksom, så börjar man liksom så här skratta. För att man tänker att det är liksom det måste vara så här, måste vara så här sjukt skämt. Att ha en sån himla så här skön tjej som tycker om så här absurd humor som man själv gillar. Hon bara håller på liksom och skämtar. Att hon gillar så här tokig humor. Du vet som att det kommer in en hund på bakbenen. I liksom på en bar. Och den har liksom trenchcoat och en hatt. Och en liten portfölj. Och liksom så här, sätter sig vid bardisken och bara, åh, jag har haft en sån himla jobbig dag på kontoret. Jag behöver en dubbel mjölk. Mjölk, det är kattdricka. Så himla sjukt. Men sen fattar man ju att hon skämtar inte. Det är ingen skämt, det är allvar. Och då blir man ju förbannad. Inte ha sex med mig. Kom, skärp dig. Inte ha, du är så över 30 år. Inte ha sex. Vadå inte ha, växa upp. Inte ha sex. Du vill inte ha sex, det höll man på med på dagis. Vad vill du mer inte ha? Rösträtt! Då blir man ju så jävla sur på alla frigida horor där ute. Men
sen så rinner ju även det där av det. För att man fattar ju att ja, det är inget att göra åt liksom. Hon har ju rätt i sin kropp. Tydligen. Och när man inser det, ja okej, det blir ingen sex. Då tänker man liksom lite mer, ja men det blir ingen sex, men vad mer blir det inte då? Ja, då blir det liksom ingen som håller om den på natten när man ska sova. Ingen som så här smeker över håret. Ingen så här som efter att man har sex, man kanske går till duschen, som vänner sig om och säger, du kommer väl tillbaka, haha. Ingen som så här hoppar upp i sängen och säger, åh, det var väl bra, men du ska väl inte göra varma mackor nu. Och kolla på Battlestar Galactica. Ingen som saknar den. Ingen som hör av sig. Ingen som bryr sig. Ingen som är den nära. Ingen värme. Ingenting. Och då, om det är inget av det då inser man ju att då spelar ju ingen, då är allting bara meningslöst. Och då spelar ju ingen roll. Då är ju bara skit med allt. Och då säger man bara det. Och då vill jag bara, dö. Och då brukar man få sex. Om man inte är helt hjärtlös. Så brukar man få det. Hörrni, tack så jättemycket. Jag heter Jonas Arunge. Tack och snälla ni. Tack.